Varför ska vi göra tyg av trä? Ja, därför att det korta svaret på den frågan är därför att det är det mest hållbara sättet att göra textil, så är det att använda trä till textilfiber. Bomullen har ganska många miljöproblem. Så att därför så tycker jag att det är en väldigt bra val. Ja, idag så konsumerar vi globalt sett ungefär 80 miljoner ton textilier. Och 2050 så förväntar vi oss ha en konsumtion på ungefär 240 miljoner ton textilier. Alltså 200% ökning. Så det är klart att vi har en utmaning. Och att konstatera att bomull inte kommer att täcka det behovet, det är ett faktum som är känt. Precis som Karin var inne på, det är en tung miljömässig fiber att ta fram. Odlingen konsumerar vatten och den konsumerar kemikalier. Och vi behöver nya fibrer. Vi är ett skogsrikt land, det vet vi ju alla, och vi har en lång tradition av att studera cellulosa, trä, massa. Vi har en gedigen kunskap inom rikets gränser på just den här typen av verksamhet. Vi har en textilindustri som är avancerad och rustad för att ta sig an utmaningar. Med det bagaget så är vi väldigt lämpade att ta oss an en sån här komplicerad frågeställning. Vi har faktiskt forskat om det här i 6 år. Och det är en stor del av RISE-instituten som tillsammans har gjort detta och lyckats väldigt bra. Tillsammans med andra aktörer plus en hel del företag. Däribland Södra som finns här också. Så vi har ju hittat en process som ser väldigt lovande ut. Miljömässigt och även kostnadsmässigt. Hur ser kundperspektivet ut? Nej, alltså från ett kundperspektiv så är det ju väldigt positivt att man kan använda svenska råvaran. Eva sitter där borta. Hon var med tidigare. Och kan man då få en svensk råvara så tror jag att Eva kommer göra vågen. Det är nog ganska lättsalt. Talar man med Fjällräven, Haglöfs och andra företag så är det ett stort intresse för det. Du nämnde här under samtalet att RISE-instituten, de är en stor del av värdekedjan mellan träd och tråd, eller träd och textil. Kan du förklara kortfattat värdekedjan? Vi börjar med ved, en träbit, och den löser vi upp så det blir en transparent lösning. Vi kallar det molekylär upplösning, och då är det inte bara att lösa upp vilken träbit som helst utan man måste ha koll på den. Det har Invensia. Vi är jätteduktiga på detta. Upplösningen i sig har SP jobbat med väldigt mycket och har en gedigen kunskap på just det. Hur löser man upp den här från trä till en lösning? Och så ser det mer Sverige IVF som jobbar med att ta den här lösningen och jobba med den i en fiberspinningsprocess och få en textilfiber i slutändan av den. Vi har ju sedan ett par år gjort det första steget att ställa om pappersmassaproduktionen till textilmassaproduktion. Det vi håller på med nu är ju att ta hem och göra en fungerande process för att lösa upp textilfibren så att vi kan spinna den så att det blir en ny tråd. Och sen nästa steg, då har vi den textilfiber som ska levereras från massabruket. Och sen nästa steg är att någon köper den tråden och sen spinner textilier och tyg utav den. Vi har ju fått gemensamma forskningsprojekt för att förhoppningsvis få tillbaka produktion till Sverige. En storskalig konfektionsproduktion, det kommer vi aldrig att få tillbaka i norra Europa. Där vi har ett för högt löneläge. Men däremot att få tillbaka en nischad produktion och de nya framtida textilerna, absolut. Att hitta en lösning där vi kan använda den råvara som vi har i Sverige idag för att producera textilier. Det är ju någonting som både skog och textilindustri vill.